Ja, jag står utanför Torpa stenhus. Eller Torpa slott kan man också säga. Och vid den här tiden varje år så har det nu mera blivit att det är tradition att det ska bli sommarteater här ute. Så även i år. För bakom mig här nu så håller man på att göra så att säga ett genomdrag, ett genrep för årets spel. Det är Shakespeares En midsommarnattsdröm. Det handlar om kärlek, det handlar om sorg, avundsjuka naturligtvis. Ett 20-tal skådespelare är med här ute i år och spänningen bakom scen är olidlig. Vi tar och tittar in bakom scen tycker jag. Då tycker jag att vi säger så här. Spelet kan börja! Hur allting ligger till. I staden finns en hertig som just har kommit hem från kriget som han mot mig. Han är stor och stark och stolt. Mitt i kriget fann han den stora kärleken. Ja, men hennes namn var Aja. Hon är stor och stark och stolt. Nej, nej, nej. Hon är farlig, klok och vass. Och ni får också möta två unga vackra par som har det lite trassligt. Ja, Alexander och Miranda, de är kära och har det bra. Ja. Men Helena, hon är kär i Dimitri, som inte besvarar hennes kärlek, men är också kär i Miranda. Hur ska det gå? Nu går vi vidare. Ja, Moa Andersson, en av regissörerna här nu. Mm. Kunde du tänka dig det när du var här för 10 år sedan och var med i ensemblen? Nej, första året jag var med, då satt jag lite blygt för mig själv åt min risifrutti i pauserna. Jag hade nog ingen tanke på att jag skulle leda någon gång. Vad gjorde du då den första gången du var med? Då spelade jag en piga, Alinda. Jag hade en egen sång. Och det var mitt moment kan man ju säga på scenen det året. Det. Sen växte den naturligtvis. Sen växte det, ja. Sen så kom det huvudroller och sen så utbildade jag mig och så fick jag erbjudande om att komma och jobba då. Mm. Var utbildade du dig? På Vändesberg, utanför Göteborg. Men du måste ju ha planer på att vidareutveckla ännu mer nu då, eller? Ja, planer har man ju alltid väldigt många i sitt liv. Ja. Så får vi se vad jag genomför. Det är ju väldigt bra som det är nu kan man säga. Brukar du vara genomföra planer? Om man ska ta det till det här så är jag väldigt bra på det faktiskt. Just i det här sammanhanget så blir det, krävs det att man är driftig och att man tar tag i det som man vill få gjort. Du, man tittar tillbaka då genom åren här man har haft stenbock och vad det var allting, lite historia runt Torpa eller hur utvecklade man det sen eller gick det över till någonting annat sen eller? Ja, de första åren så var det ju mer inriktat på krönikespel. Sen så har vi ju haft väldigt mycket Shakespeare här ute. Av olika anledningar. Främst för att det är så fantastiska pjäser som man får göra till sina egna. Mm. Man kan skriva om och man kan skriva till och man kan ta delar och man kan plocka ihop. Och vi har ju en ensemble som är på 20 personer just i år. Och det är faktiskt en liten ensemble för oss. Ja. Så det krävs att det är ett manus där man kan... Ja, men skriva till historier och dela på karaktärer och utveckla dem. Mm. Och de är väldigt bra för det, Shakespeares pjäser. Om man tittar runt omkring i bygden nu så spelar man ju lite sommarteater lite varstans ute på slott och sånt där. Lite folklustspel, komedier. Och... Mm. Men ni kör med Shakespeare då? Ja, just nu i alla fall. Ja. Mm. Så får man se. Har ni haft tankar åt andra hållet någon? Ja, gud, vi är ju alltid öppna för, det är ju jag och Lena och Sebastian då som börjar spåna lite grann på pjäser och vi är alltid öppna på för förslag. Mm. Men det har väldigt ofta landat i Shakespeare. Men det är klart att även vi kan variera oss lite. Det blir naturligtvis så. Ja. Ja. Lena,
Varför blev det en midsommarnattsdröm? Du, det finns ju ganska många anledningar till det faktiskt. Moa hade varit bra på att svara på den frågan, för hon har sagt det ganska många år. Skulle vi inte göra midsommarnattsdröm just här? Men det är ju så att man vill hitta någonting här. Det som Moa sa som passar den här stora ensemblen och något som passar den här platsen. Alltså den här platsen är ju magi. Den är historia samtidigt som den är tidlös och det är naturen och det är vackert och det är mystiskt och spännande. Vi spelar på sommaren, det är utomhus, så att förr eller senare så man måste göra en midsommarnattsdröm här. Mm. Och jag har inte det exakta årtalet nu, men för att drygt 50 år sedan så gjordes det någonting här ute på Torpa som hette just Torpaspelen en sommar, och då satte de upp en midsommarnattsdröm. Så att vi tror att det är den första liksom, ja, i modern tid teater som sattes upp här ute, vilket är lite skoj. Den här midsommarnattsdröm innehåller den också, som det brukar göra med Shakespeare, det är kärlek, sorg och svartsjuka, avundsjuka. Och allt. Det är allt. Alltså det är ju det som är så fantastiskt med Shakespeare, ja. Att det innehåller alla känslor, det är väldigt mänskligt, djupt mänskligt, samtidigt som han drar det till sin spets när det gäller det tragiska, det komiska. Så midsommarnattsdröm är en fantastisk blandning mellan dramatik och slapstick nästan. Alltså det är fantastiska texter och sen är det också väldigt roligt. Så att det är, man kan göra så mycket alltså av Är det det som gör Shakespeare levande? Ja, det gör det levande. Alltså det är bra texter förstås, bra historier. Mycket spännande burleska historier och ämnen som faktiskt är tidlösa. Mm. Hans kollega på Shakespeares tid sa ju att Shakespeare är för alla tider. Och det tycker verkligen vi. Alltså det är teman som berör idag också. Det är ju vissa rollkaraktärer då som har satt sig i huvuden på folk. Visst. Alltså när En midsommarnattsdröm kom så var ju det en pjäs som redan blev väldigt populär på sin tid. Och speciellt då en av de här lite klantiga hantverkarna som är med i pjäsen, Niklas Botten, som förtrollas och hamnar i säng med alvdrottningen. Det blev ju en så populär karaktär så att efter premiären så var det ju flera andra dramatiker som gjorde pjäser bara om Botten under ganska lång tid, fram på 1600-talet. Så att det, Niklas Botten har följt med. Mm. Nu står ju vi här, det är alldeles strax dags för genomdrag på genrepet. Känns det klart nu? Alltså, det ska inte kännas riktigt klart. Det känns ju så klart som det kan bli. Men det ska ju också vara en viss stress innan. Alltså det spelar ingen roll riktigt hur långt innan man börjar. Det är alltid stress på slutet. Det är alltid någon scenografigrej som ska fixas till det sista eller någon replik man vill tvista till. Och så vill man ju gärna att det ska gå lite tokigt på genrepet så att det ska bli en bra skärpning och fokus på premiären sen. Så att det känns ganska skönt faktiskt läget. Okay. Mm. Jag skulle göra en fantastisk häckres. Folk skulle svimma i bänkraderna! Jag är en man! Ja! Allt jag kan är att slåss med svärd! Försvara min härd! Se mig nu som ett djur! Moa, är det viktigt att det ska gå dåligt på ett genrep? Har du erfarenhet av det också? Ja, men det är så. Och nu har det gått så himla bra på våra repetitioner. Ja. Så jag börjar bli lite orolig att det inte kommer gå dåligt på genrepet. Så då vet vi inte. Nej. Nej då, det är bara... Men hur hårda är ni nu precis inför premiär och sånt där? Hur hårda är ni med regi nu? Sitter den nu eller petar ni eller hur gör ni? Vi är nog ganska hårda och vi petar nog väldigt mycket, men sen så har vi en väldigt ambitiös ensemble. Mm. Så alla är ju här och jobbar verkligen. Men visst är vi hårda. Det ska vara bra det här. Hej, hon har svårt att se hård ut. Hon tycker hon ser väldigt snäll ut som regissör faktiskt. Vi ska prata med ett par av skådespelarna som har varit med i många år. Du får presentera dig själva. Sofie Gunnarsson. Anton Lorentzon. Mm. Sofie, ja. Du har varit med här ett tag nu. I 12 år, det är mitt 12:e år. Ja. Jag började i starten och hade uppehåll förra året. Men nu är jag tillbaka. Är det sånt här, det här kan du inte vara utan? Jag trodde jag kunde det. Men nej, det kan jag nog inte.
Hade du tänkt att inte vara med? Ja, förra året så kändes det bra att inte vara med faktiskt. Okay. Men det var, ja, det var, men jag saknade det direkt faktiskt. Mm. Så jag är tillbaka. Mm. Och du? Ja, jag är mitt 9:e år. Så jag har varit med ungefär lika länge. Mm. Men jag har inte haft några uppehåll heller. Det har blivit mycket Hamlet för dig då? Det har det väl blivit. Eller jag Hamlet har vi bara spelat in Shakespeare. Förlåt, Shakespeare ja. Ja, det har blivit sjätte Shakespeare. Ja. Ja. Så det, men det är fantastiska pjäser, så det är ju bara kul. Hur mycket följer ni Shakespeare? Läser ni mycket och ser mycket, eller hur gör ni? Jag gör faktiskt inte det. Det är ju tack vare Torpa att man har fått så stor del av vad han har gjort. Mm. Annars, jag hade säkert sorterat på det på något sätt, men det är tack vare Torpa, tror jag. Det är likadant med dig? Ja, det börjar ju där. Ja. Men nu har jag börjat utbilda mig också, så att då blir det ju så här, lite teaterhistoria och då blir det ju Shakespeare. Mm. Vad gör du nu då? Pluggar jag faktiskt på Vänersberg också, som Moa, regissören. Mm. Vad är det för roller ni har? Jag spelar Miranda, fast originalnamnet är Hermia. Mm. Så hon som blir bortgift av sin pappa. Okej. Okay. Som jag inte vill gifta mig med den killen, så jag flyr med den här mannen ut i skogen. Mm. Försöker rymma. Okej, okay. Den här mannen heter? Alexander. Ja, du lovar att ta hand om... Ja, jag får försöka. Det ja. I all förtvivlan, men det går bra. Han har lurat henne att älska sig om genom att ge henne ringar, choklad, champagne och andra kraft som man använder sig av när man ska locka henne med flickor. Champagne. Han har lurat henne att vända sig mot mig och min vilja. Och hur kan jag hjälpa henne? Genom att låta mig få döma henne som lagen kräver om hon inte inför er går med på att gifta sig med Dimitri. Antingen gifter hon sig med honom eller också dör hon. Ja, det är ju tre konstnärliga ledare för Torpaspelen i år. Och här står då Sebastian Ring, musikalisk ledare. Kan man kalla det så då? Ja, det kan man absolut göra. Ja. Jag skriver musiken och framför den och leder den musikaliska instuderingen kan man säga. Hur ofta är det att man har musik i Shakespeares pjäser? Alltså jag tror att det är ganska ofta faktiskt. Men det kan nog vara på väldigt många olika sätt. Eftersom... Hans pjäser kan tolkas på så många olika sätt. Man kan spela dem på så många olika spelsätt och det påverkar ju musiken också. Så att jag tror att det är vanligt, men det känns som att jag har fått till någon liten udda variant i år faktiskt. Hur tänker man då när man skriver musik till Shakespeare? Man tänker att man vill i samarbete med regin och kostymen, man vill att det ska liksom kännas som ett. Och här handlar det, ute på Torpa handlar det jättemycket om att hjälpa publiken in i de olika stämningarna. För i och med att vi spelar utomhus så har vi inget ljus att jobba med som också kan hjälpa till väldigt mycket. Men det kan vi inte göra här. Så att musiken är där för att förstärka stämningarna och känslosvängningarna i pjäsen. Och även har jag då skrivit ett antal sånger som inte annars förekommer i den här pjäsen utan som jag har lagt till för att förstärka historien ytterligare kan man säga. Ligger musiken som en blandning mellan modern och medeltida? Ja, det medeltida har jag inte alls blandat in här faktiskt. Men däremot har jag tänkt ganska mycket på det här med skogen och naturens kraft och det magiska som är en slags tematik i pjäsen. Det försöker jag ta fram genom en viss typ av rytmik och en viss typ av ljud. Sådär, va? Så att, hitta känslan av det. Ja. Mm. Som Pyramus älskar. Nej, för fan! Han spelar sig i orpesid. Nu kommer någon mask på dig. Du kan viska dina repliker om du vill. Om man får ha mask
så kan jag göra Tispe också. Jag kan pipa vansinnigt ljus. Tispe! Åh, Tispe! Pyramus kär! Ja, Tispe är min kvinna kär! Fast du vill spela Pyramus. Magman spelar Tispe. Ja, ja, ja. Då så. Fortsätt. Ja. Belgmakare flöjt. Var det flöjt någonstans? Jag här! Du ska spela Tispes mor. Jag kommer att spela Pyramus far. Och sen har vi kittelflickare Thomas snut. Ja. Du ska spela lejonet. Så var hela pjäsen besatt.